Hej, jag heter Kristina, är kommundirektör i Skellefteå kommun och varje vecka så har jag videorapporter över det aktuella läget i den här coronapandemin. Under hela den här pandemin så har ju det här med kommunikation och information varit helt grundläggande. Det är informationen som har fått var och en av oss att se vilka riktlinjer vi ska följa och också inspirerat oss att följa de här riktlinjerna. Och det här är ett ganska massiv information som görs från väldigt många olika håll och kanter. Vi har Folkhälsomyndigheten, men vi har också Länsstyrelsen och vi har också kommunerna, alltså många myndigheter som är involverade. Och vi ska alltså prata om kommunikation och information idag, och jag vill hälsa välkommen då till Jörgen Boman som är kommunikationschef för Länsstyrelsen i Västerbotten. Välkommen Jörgen. Tack så mycket. Krishantering och kriskommunikation är ju faktiskt ett lagarbete i det stora. Kan du börja med att berätta lite grann om vilken roll då Länsstyrelsen har haft i det här? Ja, Länsstyrelsen är ju en samordningsmyndighet egentligen. En ganska liten myndighet som inte har, som jag brukar säga, några egna krishanteringsverksamheter. Vi har inga brandbilar eller andra utryckningsfordon eller liknande, utan vi samordnar ju länet. Vi har ett samtal i länet i form av samverkanskonferenser där alla är med från myndigheter, personer och en del näringsliv. Det kan också vara andra statliga myndigheter som är utanför länet då. Och sen så går vi ihop tillsammans och fattar beslut om en gemensam inriktning, hur vi ska agera för att klara hanteringen av krisen, och till det då det som jag ansvarar för, hanteringen av gemensam kommunikation. Och vi kan man säga håller i en röd tråd i budskapen regionalt. Det finns ju lokala skillnader och det ska det få göra. Men det finns några saker som är gemensamt för alla. Och det är det vi varje vecka sammanställer och som vi kallar samordnade budskap. Mm. Det handlar ju då egentligen om kommunikation som har varit verkligen helt centralt i hela den här pandemin. Men det kan ju också skilja sig när det gäller kommunikation till olika målgrupper. Och det är ju också en av utmaningarna för dig och även lokalt i det här. Kan du ge några exempel på det? Hur det kan skilja sig? Det stämmer som du säger. Det är väldigt mycket arbete med att se över. Är vi så att säga relevanta i alla kanaler för de här målgruppernas behov? Och den här gången jobbar vi ju med en stor målgrupp, egentligen hela allmänheten, i alla åldrar med alla olika etniska och kulturella bakgrunder. Det som har varit utmaningen här, det ska jag säga att vi har haft speciellt fokus i början då på de äldre. Det var ju då 70-plus-gruppen som kollektivt utpekad som en riskgrupp. Så där hade vi särskilda insatser och jobbade då med de kanaler som vi bedömde var viktigast då. Vi hade bland annat en särskild insats i print, alltså tryck då. Vi har också jobbat mycket med språk till minoriteter. Och det där med språköversättningar är ju ständigt aktuellt, för vi har ju nu ett Sverige som ser ut så att väldigt många språk och kulturella uttryck existerar samtidigt, och myndigheterna måste bli ännu bättre på att hantera just språkbarriärer. Det finns en utmaning nu att kunna hålla i och hålla ut under den här pandemin. Vi har ju levt med den här pandemin nu ungefär 7 månader. Vad tänker du kring det? Hur ska vi kunna fortsätta hjälpas åt med de här budskapen? Jag tror att det är just som du säger, hjälpas åt handlar ju om att vi måste göra saker tillsammans utanför också, involvera fler än myndigheter, kommuner och de som har stått för de här så att säga, rekommendationerna. Vi måste jobba bredare genom att involvera andra, till exempel sociala föreningar, kulturella föreningar, idrottsliv och näringsliv och så. Det handlar ju om en påverkan på hela samhället, och själva grundbudskapen, de är ju väl kända idag. Nu måste vi jobba mer med tillämpningar lokalt och skapa den här förståelsen för att det här är vad också smittskyddsläkaren Stefan Stenmark brukar säga, det nya normala. Och hur vi förhåller oss till det nya normala, det är ett sätt att sätta gemensamma nya normer. Det här måste vara en kommunikation som inte bara sker från myndigheter utan också i fikarummen. Vi ser ju dessutom nu en ökad smittspridning i samhället, så att det gäller ju verkligen att hålla i och hålla ut. Ser du någon skillnad i kommunikationen som man kan göra regionalt men som också sker nationellt? Behöver vi liksom anpassa det här på ett bra sätt? I grunden så behöver vi ha kvar samma budskap, för det är ju vår uppfattning som vi också har fått till oss från regionen i Västerbotten, att om vi klarar att följa de här rekommendationerna, då kommer vi att kunna
hantera den här pandemin. Om vi inte följer rekommendationerna, ja, då får vi ju utbrott som kan komma i det som kallas för kluster till exempel. Så att vi har grundbudskap som är relevanta. Men vi måste jobba med att bryta ner det på en mer, så att säga, tillämpad nivå också tillsammans med andra och tillsammans med fler. För att det här ska vara över tid också och kännas på något sätt aptitligt att lyssna till. Vi har ju sagt från myndighetssidan väldigt länge att vi ska tvätta händer och hålla avstånd. Och det är klart att det kan upplevas som tjatigt, men vi kommer tyvärr inte att ändra oss på den punkten. Däremot så vill vi ha en bredare diskussion i samhället. Varför gör vi det här? Och vilka konsekvenser får det om vi inte gör det? Jag gör det inte bara för min skull, utan för att skydda min granne, min äldre släkting eller vad det nu må vara. Och det samtalet behöver vi hålla igång på flera nivåer i samhället. Och jag tror i Västerbotten så har vi en stark föreningsaktivitet och vi har en stark folkrörelsetradition, inte minst hos er i norra länsdelen i Skellefteåområdet. Och det är en styrka hos oss att vi kan nå ut till alla människor på ett sätt som passar alla. Och när det gäller just det här sättet då som passar alla, vi har ju pratat mycket också i den här pandemin om det egna ansvaret att förhålla sig till de här rekommendationerna. Vi hade också en gäst förra veckan som pratade om att göra egentligen en individuell riskbedömning vid varje läge så att säga. Och det här handlar ju om ett personligt ansvar. Hur ser du att vi tillsammans ska bära den här kommunikationen, att vi har ansvar för kommunikation var och en? Hur vi agerar vid ett fikabord till exempel? Vad tänker du där? Jag tänker egentligen så här att vi har alla ett ansvar att följa en rekommendation, det vill säga göra de här sakerna som vi nämnt tidigare och som de flesta känner till nu, det vill säga handhygien, hålla avstånd, stanna hemma när du är sjuk och så vidare. Men jag tycker att vi kan lägga till där att också ha ett ansvar för att beskriva varför, att påminna varandra om det och att också påminna om något är fel i ett sammanhang. Det går till exempel om en grupp samlas i ett rum och rummet är för trångt och inte anpassat för vår tid med pandemi. Att man då vågar sträcka upp handen och säga att det här kan vi inte göra. Vi måste byta till ett större rum eller vad man väljer att göra. Egentligen så vill jag ha att det är lika naturligt att ha ett gemensamt ansvar för kommunikationen som ett gemensamt ansvar för att följa rekommendationen. För då blir vi väldigt effektiva. Jag tycker också att vi ser tecken redan nu på att det är förskjutningar i normsamhället. Vi har ju det vi kallade nya normala, det vill säga att man håller avstånd i kön på mataffären och man tänker sig för om man är på väg in i en buss där det är för trångt och så vidare. Och att man också påminner varandra, vilket människor i många sociala sammanhang gör. Så det tycker jag att vi har faktiskt kommit en god bit på väg. Men att följa en rekommendation, det räcker nog inte, utan vi måste också beskriva varför rekommendationen är viktig och varför jag följer den och varför jag vill att du följer den. Det är, om det blir liksom det vanliga, då kommer vi att nå ännu längre. För det handlar ju som sagt, det här kommer att pågå länge. Vi behöver verkligen hålla i och hålla ut och då kanske vi tillsammans behöver vara just de här, ta ansvar för att hålla i den här kommunikationen var och en också. Tusen tack Jörgen. Jag vet att du ska in i ett samordningsmöte nu med länet. Så att tusen tack för att du tog dig tid. Och till er alla andra som har lyssnat, vi ses igen nästa vecka.